Red Alert Field nästa. Punkten 3 nu ligger på x-axeln. Ska vi titta här. Så har vi 3-0 betyder denna där. Jag glömde trycka att det ska vara punkter. Där ligger den. Då är det rätt. Mellan origo punkt 4-0 är det 4 längdenheter. 4-0 betyder här. Till, från origo till 4-0. Det betyder 4 längdenheter. 1, 2, 3, 4 som ni ser där kanske. Okej, okay. Sidor mellan punkterna negativ 1, 3. Negativ 1, 3, den punkten. Okej. Okay. Och 5, 3. 5, 3. Där är den. Så kan man dra en horisontell linje. Och det är sant. Jag kan dra en horisontell linje. Horisontell. Jag drar den. Och drar den. Så får jag en horisontell linje. Inte vertikal. Vågrätt heter den också. Linjen mellan punkterna 3 och 1. Så har vi 3 och 1 där. Den punkten. Och sen negativ 3, negativ 2. Den punkten. Så. Går igenom origo. Ska vi titta. Om vi drar en linje. Genom den punkten. Och genom den punkten. Och det är ju inte sant. Så alla de A, B och C är rätt. Och sen D är fel.